Nu är det sommarlov och skolan är slut. Inga liksom mer, bara dagar av njut. Jag ska ligga på stranden och nanera med handen. Ta vara på varendaste dag. Jag ska cykla, jag ska grilla, jag ska göra någon illa, men också inte glömma äta glass. Jag har så mycket att se fram emot, så mycket jag har aldrig gjort, och allting det börjar idag. Sommarlov, Håll tillbaka! Sommarlov! Min lilla tomatkruka. Du har legat i koma i 10 veckor då. Sommarlovet är över. Ja, du börjar skolan imorgon. Nej!